Välkommen till Oravaiskyrkan. Oravais ligger på västkusten i Finland. I Oravais har kristendomen långa anor. Den äldsta heliga plats i Oravais är Rapanstenen på Öjin, var gravgården finns. Där höll enligt gamla sägnen fiskare från Sverige gudstjänster redan på 1150-talet. Som katoliker hade de Rapan som bönehjälp. Idag kan man tända på samma ställe ett ljus för dem som är begravda på en annan ort. Den första kända kyrkan i Oravais var helgat åt Sankt Martin. När den andra kyrkan i sin tur blev för liten ville man bygga den nya kyrkan till ett starkare och ett centralare ställe. Den här minnessten är rest på den gamla kyrkoplatsen. Till den nya kyrkoplatsen blev vald Karlsberget vid Kimovägen. Kyrkan uppfördes 1796-97 under ledning av Karl Rief. Ritningarna hade gjorts efter hans brors Jakob Riefs idéer. Kyrkan är likarmad korskyrka med avfasade hörn. Ovanför korset reser sig ett åttkantigt torn som kröns av en kupol. Kyrkan byggdes i nyklassisk stil. Huvudingången är dekorerad med doriska pelaren och kaveltriangeln. Så här såg kyrkan ut ungefär 100 år sedan. Bilden, som är från Svenska litteratursällskapet i Finland, är tagen av Erik Hägglund. I kyrkan ryms 600 personer. Predikstolen är tillverkad av Nathaniel Rönnblad från Börton. Ovan det är lammet som bär kors. Den har gjorts av Christian Eriksson från Seiplax. Förgyllningar har utförts av Morten Lassus från Karvat. Altartavlan i todelar har målats av Johan Erik Linde från Gamla Karleby. Med motiv korsfästelse och instiftandet av nattvard. Kyrkans första orgel var byggt av P.A. Thulén. Efter att ha tjänat 90 år, piporna förnyades och stämmorna kompletterades till 21 av Hans Heinrich från Maxmo på hösten 1969. Under sina år har Oravaiskyrkan fått motta flera fina kåvor. Vackra lampkronor i barockstil är tillverkade i sekelskiftet på 1700- och 1800-talet. Närmaste kronan intill altaret är donerad av församlingens ungdom. Det fina ljusstaket med brinnande hjärtat är en kåva av Peter Karlsback. Den har text: var och en som han själv vill, icke med olust eller av tvång, ty en klaran givare älskar Gud. Vecklampetter runt kyrkveckorna lyste fint i de gamla tiderna. Vid altaret finns det två ljuslampetter från 1700-talet. De har varit i bruk redan i den gamla kyrkan. Vid ljusklubben kan man tända ett ljus för att hedra minnet av de bortgångna. Klubben är en kåva av Oravais Lions Club och Ladies. Brudruan, som används vid vigslar, är komponerad av Erikard Högnäs. Det är en kåva av Marta Föreningar. Till de nyare anskaffningar hör dopträdet.
Den har designat och tillverkat pron och strängel från Jeppo. Vid varje dop hängs det en fågel på trädet. I februari på kyndelmässodagen delas fåglarna ut till familjerna. Den gamla klockstapeln flyttades från Öjin till Karlsberget. Den var byggt 1750. Tyvärr var olyckan framme på en torr och het julidag när den brann ner. En ny likadan klockstapeln uppfördes på följande år, 1928. Då införskaffades nya kyrkklockor. Den stora klockan väger 500 kilo och den lilla klockan 300 kilo. Nu för tiden är klockringningen automatiserad. Oravais kapellförsamling hör till Vöre församling. Den är tvåspråkig med svenska som majoritetsspråk, 88%. På pingst 2021 hade församlingen 5138 medlemmar. Vöre församling hör till Korsholm prosteriet och till Borgå stift. Biskopen heter Bo-Göran Åstrand. Från Oravaiskyrkans trapp öppnas en fin vy mot havet till Oravaisviken. Tack för visat intresse och välkommen på olika evenemang i Oravaiskyrkan.